time I kiss you, baby, like it's getting late. Every night I ask you, say like yeah, no. Lunar. Oh, jag börjar. Okej. Det var jag som kom på green screen igen. Jag är klar, Johan. Jag är klar. Det här är han, jag vet exakt, men det är Oscar Rask någonting. Nej. What the fuck? Jockeboy. Jockeboy. Tänk lite, har han verkligen, har han sånt hår? Ja, han har haft det. Har han det? Ja. Jag försöker kolla på ditt ansikte. Det är det. Tjaka, kraka. Manfred. Nej. Nej. Nej, nej, nej. Manfred. Nej, jag tror det sa jag förra. Ja. Nej, men Jävlar, jag känner igen han grovt. Det är Joel Wetzel. Oh, vänta, jag känner igen så jävla grovt, för fan är det där? Jag vet. Vem är han? Är med i Splay. Han, nej, nej. Han är, jo, nej, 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 nej. Är han med i Splay eller inte? Kan du säga något? Jag vet, Jakob heter han. Jo, det gör han visst. Säg nu, du vet vem det är. Nej. Du ser vem det är. Nej, okej, vad heter han? Nu kan du säga, du får gissa. Nej, jag ringer en vän, jag ringer en vän. Nej, men du kan inte ringa en vän. Vill ha en kuk i min rumba. Jag vill ha en kuk i min rumba. Jag är mitt uppe i Gissa YouTuber 2. Jag behöver din hjälp. Du ser här, vem är detta? Nice, jag får ingen fokus. Ja, det där är Andreas. Nej, det är en YouTuber alltså. Jag behöver verkligen detta poänget för att klara Gissa YouTuber 2. Men Erik är bara redo. Okej, men tack ändå. Hej då. Alltså du är så jävla dålig. Sigge, var det Sigge? Alltså, nej. Är du dålig? Oh my god, jag ser ju på jackan nu att han har, ja, så. Oh my god, du sa ju det här om dagen att du har Sigge. Alltså, men nej. Sorry. Oh. Jag är klar, Joel. Jag är klar. Fan är det här? Den här var lite klydderig, va? Du börjar så här bli bra nu. Mm. Det är jag. Nej. The fuck? Repacks? Nej. Vad är en som till då? En som till. Åh fan, vad tur du har att man inte ser. Vem att, har du då? Jag kan säga att han har 40 000 prenumeranter på YouTube. Osardo. Osardo. Han har 39. Eller 22. Har du eller 22? 148. Så nice. Ja, men vad fan! Jag... Okej. Okay. Det här blir svårt. Sigge. Åh, oh, vänta, vem fan är det? Jag ser ju vem han är hemma hos. Är inte Wall är det ju. Men vad fan? Jag såg det på väggen. Nej, jag vet. Men hur fan vet du? Du har inte ens varit hemma sen. Jo då. Vi har känt varandra sen vi gick på samma dagis. Nej, inte nära mig. Och vänta, varför? Alltså, men vad fan? Det är inte ens en person. Nej, men du vill ha en zoom eller? Okej, men jag säger så här. Clara Henry. Nej. Okej, en zoom. Jag vill bara inte wasta. What the fuck är det här? Mm. Det här är ju ett ben. Mm. Tänk logiskt. Gör någon lunde? Nej. Jo. Men nej! Det var helt enkelt Jonna. Jonna my man! Oh! Och nu är det min tur. Nej, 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 nej. Jag har gjort så. Du, kör nu. Alltså, det kan, jo, det kan vara Joel. Men gissa på, du kommer inte vidare. Jag tror det är Joel, det är Joel. Men gissa på någon annan, Joel Karl. Nej, alltså Joel. Men det är inte bara han, det är hela gängen. Så nu måste du säga. Nej, det är en fel. Okej, okay. Nej, vänta, är inte det Joel? Du får fortsätta gissa. Eller I just want to be cool. Nej, det var... Jag vann. Nej, det blir...